Välkommen till stavkyrkan Bäderheim utanför Oslo. Ikväll ringer vi in Mortelsöndagen. Den dagen då Jesus i sin handflata tar fram 6 stycken mandarinkärnor för att plantera i örtagården. Plantorna letar sig upp och dör i torkan. Lärjungarna står förvånat och tittar på sin mästare och frågar honom: varför gjorde du så där? Jag trodde det skulle gro, sa Jesus. Man kan ju inte ha rätt alltid. Han tog en filtpenna, luktade på den och fick styrka av detta för att gå vidare in i örtagården. Och där visar Jesus sin ödmjukhet. Matteus ropar: "Åh!" Rakt ut. Och det har blivit det ropet som vi ropar här ikväll i kyrkan. Vi ringer i kyrkan maniskt idag för de offer vi lägger för människor med tinnitus. Vi har dratt ett snedstreck där. Mortelsöndag snedstreck tinnitus, för vi har med Håkan här idag. Kollekten denna mortelsöndag går till de ofrivilliga tinnitus drabbade här i landet. De 15-16 som det ringer i öronen på dygnet runt. Om jag till exempel vet att det där... Hur tidigt vet man vem som är inget mamma? Inget bidrag är för litet eller för stort. Jag är amish. Du kanske är jude. Eller farisé. Eller från England. Spelar ingen roll. Kyrkan är här för att sammanfoga oss alla. Vi låter Håkan ringa ut denna mortelsöndag. Vad det låter det. Är det så hela tiden ni gör på det? Ska jag ställa en till? Vänta, jag vill bara höra. Fan vad det låter det. Det är jättesvårt. För det är klart att man undrar om allting. Ja, hejsan, hejsan. Vi fyller år, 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 vi fyller 200 år. Och här står jag bland vänner och ovänner. Vi ska ta en titt lite grann in i de här människornas världar, programledarnas världar. Här skulle en av Sveriges näst bästa programledare ha hängt. Men han har tydligen blivit så populär så att han har stulits. Ser ni snälla att det sitter och flinar och så? För det ser illa ut om man sitter och flinar bara. Utan någon gång ibland kan ni le lite grann. Nu ska vi se. Nu får vi lampa här och då är ni med oss. Vad roligt då. 20.00 ikväll kör vi igång. Men det här är en lite så kallad teaser. Och vi ska dra några resultat. Vi ska presentera gänget. Håkan, Gunilla, Agneta. Och någonting heter du naturligtvis som jag har glömt i all hast. Det är ingen skam att säga detta för att vi ska komma ihåg det sen och presentera lite ingående. Du håller på med dina ädelstenar, håller på och grejar och ute plockar upp grejer på gatorna och sådär. Tuggim och sån där skit. Jag har sagt sluta med det Håkan, men han kan inte låta bli. Och Tina Graffman ska komma in alldeles strax och jonglera med stora klumpar som hon har hittat ute i skogen. Det blir roligt. Och vi har haft väldigt trevligt förresten idag ska jag säga. Vi har varit ute på stan här och flanerat. Det har varit lite snålblåst här ska jag säga. Men vi var inte riktigt nöktra eller mätt på dagen, för vi fick en öl på man och till och med en aveck. Och det, du var glad. Gunilla heter du förresten. Du var glad som en lärka. Och vi fick gärna prova på vad tungslätning kunde ge. Det kan vi säga. Vi är ju singlar, båda två spelar ingen roll. Det ska vi erkänna. Det var bara på skoj, men det var ändå gött och det värmde gött. Nu ska vi dra några rader. Det här vi inte med, för nu var det nyheter. Så kan det vara ibland. Så jag 20.00.
Alf Svensson får inte ha kvar sin lilla butik utanför Rosenbad. Försvinn här, lägg av med den. Packa upp skiten och försvinn. Lådan med den broderade duken och de fyra porslinskatterna samt alla serietidningarna beslagtogs av polisen igår kväll. Och som vi ser var Alf Svensson väldigt upprörd för detta. SVT är ett så kallat public service-företag och det innebär att man måste hålla sig på rätt sida om reklamskranket. Nästa inslag som vi ska se på fälldes dock av granskningsnämnden. Kan ni förstå varför? Då har vi kommit ganska långt i vårat bilkryss. Då var det vågrätt 5 som gällde. Och vad heter den här tyske kocken som lagar? Definitivt ingen god sushi utan gammal tysk och tråkig mat. Mm. Fögeli skulle det vara där på vågrätt 5. Ifrån Tyskland så tar vi oss till ytterligare sånt här gammalt tråkigt land, höll jag på att säga. England. Och varför åkte de två siamesiska tvillingarna dit? Jo, det var naturligtvis för att den andra tvillingen också skulle få köra bil någon gång. Det var från Tyskland till England. Och vad sökte vi för ord där? Jo, naturligtvis gammal skriven i den någonstans. Och hur var bilarna när vi var små? Kommer ni ihåg historien jag berättade förra veckan? De var så dåliga så att vi fick lacka om dem innan vi kunde köra dem till skroten. Och ordet vi sökte där var naturligtvis rolig. Mm. Så har vi kommit fram till den roliga historien om den gamla damen som står mitt ute på åken för att plocka potatis. Och en man kommer med bilen och somnar, ni kommer ihåg detta, kör rakt ut på åken och på damen som står 100 meter ut och utbrister. Står du mitt i vägen, kärring, jävel. Och de tre orden vi sökte där var ju naturligtvis fantastisk, rolig och stor vägupplevelse. Nu ska vi ta det sista ordet. Mm. Man tänker på sushi när man ser de här små skojarna i akvariet där. Nu ska vi se, det var ett ord kvar som fattades längst ner och det är väldigt spännande för er som har alla rätt hittills. Vad var det vi sökte? Jo, ett reklamslogan. Ta det lugnt, ta en, just det, toy. Oj, jag tappade jag mitt toy tyvärr alltså. Nästa vecka så har vi ett nytt bilkryss i oss då. Mm. Ikväll kommer UR-akademin att visa programmet Skulptera i Lö. Det börjar gå riktigt illa för gruppen. 80-85% av hela basläget är borta. Det har varit skratt. Det har varit gråt. Men nu är det mest gråt. Välkomna ska ni vara till bland annat det 6:e avsnittet av Svenska hjärtan. Eller vad det heter. Jag har varit här i 20-25 veckor. Avsnittet. Hur många blir det till? Hur många är kvar? Hur många stannar? Välkommen till Svenska Robinson. Vet inte, jag tror inte detta funkar, va? Jag struntar. Det är jättefint. Jag struntar i locket. Jag kör lite bus bara. Ja, det, så lite, det blir också bra. Lite fritt så. Då ska vi se. Där ska vi se. Vad är det här? Blir det fint? Ja, det blir jättefint. Jag ser, måste ha lite. Det blir jättefint. Nu är denna party på gång där. Mm. Jättefint. Är det fint? Mm, jättefint. Det är det. Ganska bra, du. Ja. Vad nät. Ja. Roligt halsband, fast det blir inte klart riktigt. Du illa gogo. Ja. Anna, har du gjort det till mig? Oh. Det blir liksom pricken över i detta. Ja. Hon var fin i halsbandet, det var hon, tycker jag. Mm. Mm. Fin i halsbandet.
Ett riktigt fnaskhalsband. Hon ser ut som en elva. Ser inte ut som en hora. Lössläppt elva. Jag heter Jeanette Norell. Jag är 37 år och bor i Majerna i Göteborg. Nu då så jobbar jag som demonstratris. Så jag åker runt då, för jag har ju denna vettextrasan då, denna Wimmy, som jag åker runt på och visar upp. En på. One, two, one, two. Jag lever ensam då. Och det kallar, jag har ju missan då, min katt, men jag lever ensam. Och sen har jag ju Wimmy då, denna vettextrasan, jag åker runt på. Det blir mycket med det. Det tar ju jättemycket tid då. Så att jag brukar säga att det är jag och missan och Wimmy. Trasan, inte har du det. Du doppar Wimmy ner i vatten, torkar ur och du har som en ny trasa på detta viset. Sen blir det många säger att jag pratar mycket då, att jag kanske kan vara lite snackig ibland så där och så, men jag tycker ändå det är gott, man som hemma i Göteborg, det är gärna ett gott kött som vi säger så. Jag tycker ändå det är gott, men det lär de som kan störa sig på det då, att jag kanske säger som det är många gånger. Hej. Har ni några böcker om överlevnad och såna grejer? Ja. Finns det någonting med Anders Lundin, tror du? Jag ska också säga att komma ut och träffa lite folk så. Det är ju alltid roligt att lära känna nya människor och så. Jag ser verkligen fram emot det och jag har tänkt så att nu jag ska verkligen göra mitt bästa. Hallå, eller? Ja, just. Hej! Vad fin du är! Gud, kolla! Ja, du var ju görroligt då att vinna denna middagen då. Jag blev verkligen görglad att det blev att jag kom med på detta. Jag hade ju längtat efter det. Och bara få komma dit var ju så vackert och det var så fint allting. Och jag tror det var Anders hade gjort såna här blomsterlanger och grejer. Så det var verkligen fint arrangerat då alltihopa. Jag menar, det är en fin tjej. Sådär. Jag vet inte, hon är lite obestämbar va. Hon hade kletat ner sig rätt mycket. Jocke var ju, han var ju lite tuffade sig lite i början och de grejerna, men nu, jag vet ju lite hur Jocke är nu. Vilket stjärntecken är det? Kräfta, tack. Oh, du, det kunde jag säga med en gång. Jag tänkte, jag gick och tänkte, jag spånade lite på det innan jag kom hit. Sen då med Jocke så tror jag att vi har ätit nästan bara ris och kanske inte druckit så mycket vatten och sådana grejer. För jag tror att han verkar vara väldigt, väldigt, väldigt törstig. Det är inte bra för då kan man bli uttorkad. Vi är alla döende liksom. Och då utifrån det så har man ju ganska låga förväntningar. Det är ju mitt motto att man inte ska ha så höga förväntningar kanske på grejer. Att det alltid är ju... Han är ändå lite djup på något vis så. Han har ändå något, ska säga, han är lite emotionell och det är kanske när han drack att det blev lite djupt för mig då. Kan du denna? Nej, men vad fan? Jag tror att det bästa för Jocke skulle vara om han bara kunde lämna det gamla och gå vidare och titta framåt och kanske inte tänka på den där fotbollsgrejen. Om du säger tre djur, så är det första djuret som du kommer att tänka på. Det kan jag säga med en gång, till exempel att till exempel Nalle och Titti, de är hundmänniskor och det kan jag säga med, det är jättestort, det finns ju alltid, det finns så mycket krams och krimskrams och allting. Jag var nog lite trött då. Varför med vi... Vi dansade i alla fall med, eller så var det bara som jag önskade att vi gjorde. Jag vet inte riktigt. Eller sen på sommaren, då kommer man ju runt, vet du. Då kommer man ju till sån här marknader. Antingen har man tjej, eller så har man inte tjej. Liksom. Lite bakis är jag faktiskt. Jag vet inte vad det var för vin det där. Det rann ner bra, men det var nog något... inhemskt där. Sen att hon är från Göteborg och hela de där bitarna, det är ju... Göteborgska gillar ju stockholmare. Så är det ju. Du har chansen att se UR-akademins program Skulptera i lå från Göteborg.
Hoppsan hejsan, vad fort det går när man har roligt. Vi ska se på det här. Somewhere here. Somewhere here. There is elephant. Huge name. Huge thing. Trans legs. And the elephant would be one of the most exciting people around here. Do you see him? No. Excuse me. Next week in the program, we will sit together and all the elephants. Excuse me for huge ones with clothes, with taste, and the rest. See you then next week. Same time, same channel. Thank you. Ja, det där var ju riktigt bra. Det är ju ofta just det här med frukten som ställer till problem, en eller ett. Ludmilla, ska du försöka dig på en förklaring? Hur ska man säga? Ja, man kan... apelsinet. Mm. Vill du pröva igen, Ludmilla? Apelsinen! Kanske inte... inte riktigt så. Lars, ska du förklara hur är det egentligen man gör med det här med frukt och ja, det, det där med frukter är ju väldigt vanligt att man snubblar på som du gör här nu. Men ja, det här var nog den värsta förklaringen jag har hört om apelsinet. Det har jag hört många varianter på den, men det heter alltså ett apelsin. Du har det på vänster tumme, så är tumregel. Ett apelsin är en större frukt. Apelsinet är däremot mycket mindre, så är det apelsinet bara. Mm. Ja. Så det, kan det, vara. Det är ju sådana där grundliga regler som man kanske skulle tänka på redan innan man sätter sig på Aeroflot och försöker ta sig till Sverige. Jag vet inte, vi har ett brev här, vi får ju det av våra tittare. Och Ludmilla, varför läser inte du första brevet? Ja, det kan jag göra. Mm. Kan du det? Hej! När är det korrekt att använda pesetas? Och när använder man pesar? Det är Gunnel som frågar. Ja. Gunnel, det finns naturligtvis enkla regler på detta som Lars kommer att förklara. Men skulle du vilja pröva det på en lekmannaförklaring, Ludmilla? Jag tror inte det är så svårt, för pesetas det använder man när man ska betala i Spanien. Och pesaret det använder man istället för kondomen. Ja, nu är jag övertygad om att Gunnel har det helt klart för sig hur man gör när man inte vill bli gravid. Utan jag menar, om du skulle böja det i plural, det här är ett språkprogram, Ludmilla. Om du skulle säga en pesetas, två... pesetas. Ja. Lars, jag vet inte om du kanske vill hjälpa Ludmilla på traven här. Det där är också väldigt vanligt att man gör fel på. Det var säkert också den värsta förklaringen jag har hört på detta. Men pesar, det har man ju, för man ju med sig. Det har man ju med sig och för man in. Då heter det ett pesar. Och så däremot pesetas har du in i landet. Det tar du in i landet kan du ta tillbaka också. Så heter det en pesetas. Ett pesar, en pesetas. Flera pesarer och en pesetas. Mm. Det handlar ju lite om språköra. Man kan säga att jag har ett språköra. Du har... Jag har ett språköra. Nej, det har du verkligen inte. Du har två helt vanliga öron. Små öron, ryska öron. Två öron, små öron, två öron. Ett språköra. Tack så mycket, Ludmilla. Jättebra tv. Jättebra. Se oss igen nästa vecka. Mm, det här vet alla vem det är. Det är ju han... Jag vet han, ja. Det vet ju alla, jag vill inte ens nämna det. Men den här killen är ingen i mening med att ni överhuvudtaget funderar på vem det är, för det har vi ingen aning om. Men nu kommer frågan alltså, vem är detta? Mm. Välkommen till vår serie, vem är det här egentligen? Och är det Julian Lennon eller någon av Lennon-pojkarna? Då skriver ni det. Är det Tommy Körberg när han gjorde Chess och den serien? Då fyller ni på det. Eller är det han smalaxlade Claes Hake, sångaren? Är det det? Då skriver ni det på ett brev och lägger den på vägen här borta någonstans. Jag fick komma in här och bad faktiskt om det. För att bekänna en grej. Det drar ju bröstet på en gammal programledare så här, för att och nu ska sanningen fram. Jag såg en film som heter Network. Det satt någon människa erkände. Och det är lika bra att jag erkänner det nu först som sist. Det tar ju emot oerhört mycket. Jag vet att morsan sitter där hemma och Gunilla och Gunvar och allihopa sitter där. Och ni har kanske undrat väldigt länge. Är det så eller är det inte så? Jag säger att det inte är så. Det var inte jag som lånade de byxorna, utan jag råkade bara få gjort en sån här lackalikör uppe på dem.
Och det är alltså lackalikör. Ska sanningen fram så är det lackalikör jag fick på dem och inget annat. Se oss 20.00 förresten. Då ska vi dra och plötta för hur mycket som helst. Jag har gått och få ut detta så jag har gått och dratt på detta i flera dagar. Jag lånade en gubbes byxor och sketna ner dem och gömde dem. Veckla in dem och låg dem i skåpet. Det där ska jag berätta om en annan gång. Se oss 20.00 förresten. Då ska vi dra siffror. Förlåt mig om jag är så himla uppskruvad här. Tack ska ni ha. Hej, hej. Bädda är ju inte speciellt roligt. Det tror jag inte någon tycker. Men jag har kommit på en liten lösning för att slippa. Vi ska göra någonting som jag kallar för bäddsäkert. Och för att göra det så behöver vi ett nattlinne, en pyjamas och ett lakan. Som ni ser har jag sytt fast plaggen på lakanet. Det man ska tänka på när man syr fast plaggen är att lämna armarna fria. Sen har jag bara för att piffa till lite dekorerat med gulliga klistermärken runt plaggen. Om du har fickor på pyjamasen kan du lägga in några katrinplommon där bara som en överraskning. Och nattlinnet, det får man ta från fotändan. Och på det här sättet så ligger du garanterat still hela natten. Och det blir mycket enklare att bädda. Åh herregud, det där var nästan det bästa jag sett. Ja, hej och god kväll på det här programmet. Vad ska vi göra kväll då? Jo, vi ska prata med er som har ett prestigefyllt yrke. Där ni inte kanske vill komma till jobbet med en olika box. Som om ni låg i armén. Nej, vad har vi gjort då? Ni kanske jobbar inom IT eller inom media va? Ja, inom IT, vad har man där? Man har en laptop. Jaha, titta här, en laptop. Och titta här, där har vi lunch. Vad har jag gjort här då? Jo, jag har fräst på lite vanlig falukorv, lite grönsaker och pasta. Och sen en liten burk, ja, en sån här förpackning ketchup som man kan få på många firmer i det här företaget. Jobbar inom media, då ska jag föreslå den här förpackningen. En ganska behaglig film. Vad har jag där då? Jo, en Fish Titanic som man brukar säga. Lite snitzel, lite såna här sura saker som är moderna nu. Lite friterade potatisar. Och några ärtor för grönsakernas skull. Jaha, vad har jag här då? Titta här. Tänk om ni jobbar på bussbolag eller inom taxinäringen. Då är det smart med såna här förpackningar. De smälter ju in lite grann var som helst. Ja, då lägger jag bara ner den här förpackningen där på detta sätt. Ja, tycker ni om sill och potatis och nubbe, då skulle jag föreslå den här förpackningen. Ja, det funkar. Ikväll i Mitt i maten så ska vi åka till Verona för att se hur man tillverkar balsamico-vinäger. De här dyra dropparna som exporteras ut över hela världen. Här ser vi en butelj bli klar för transport då till Sverige i detta fallet. Balsamico-vinäger, de allra finaste sorterna, tingar ett pris på hela 15 000 kronor liten. Så det gäller verkligen att man handskas försiktigt med de dyra dropparna. Se oss ikväll Mitt i maten 22.15. Och hoppsan, nu kanske man vill se på det här. Nu ska vi dra några rader. Så här, hästhoppningarna kom här. Chlamydia, running boys, allihopa de här. Atrax on the long, så de här heter det. Han utan hatt som kom förbi och som gick så fint. Allt det kommer på den biten. Här kommer Lången här uppe. Och här kommer Korten. Och här kommer Tjocken. Och här kommer Sesamoljan. Och här inne är det som är rakt ur folk som har fått sånt där ont i magen. Och här kommer en annan. Det kom den ner. Vänta lite grann så ska ni se vad som kommer ovanför huvudet på mig. Jag är med så jag fick göra den i pannan. Det var nummer 9 som kom där. Mycket 9 är det idag. Och 999, det är ju djävulens tecken.
Och som du ser ut ikväll så kanske det är du som får agera djävulen. För den råden har vi också. Svenska kyrkan har infört en 666 vilddjurestecken. Och vad vinner man då? Så mycket vigvatten man kan dricka vid 11 tillfällen. Det blir väldigt speciell stämning här också. Ludmilla kommer hit och hoppar så att lövbösken syns på henne. Har hon lovat att vi får se om det stämmer. Missa oss inte ikväll 20.00, samma kanal. Blir det nyheter. Då sitter vi och pratar. Då kan jag tänka på lite annat. Det här med nyheter, det kan ni titta någon annanstans. Det finns massa kanaler som kör detta. Däremot hotellen här i stan, där kan man ju ta in. Ja, hur är de? Hur är de? I'm just wondering. Ja, men har du tänkt på det? Om man har varit gift länge och sådär, så tänker man att fan, vad lite sex det är på tv och sådär. Man får kanske lite hemma. Så. Alltså, och då ska ni ta in på ett hotell och så tar ni med någon ni inte känner eller någon ni känner. Så. Och så in i helvete. Ja, vad man kan skoja till i TV:ns underbara värld. Det var allt vi hade för kvällen. Se oss igen nästa vecka, men häng kvar så ska ni få se på något lite. Det funkar, men första dagen så skulle de hugga ner ett träd. Då sa jätten så här: "Vill du hålla eller hugga?" "Jag håller", sa pojken, och jätten tog trädet och drog ner det i spetsen till pojken. Och släppte och pojken flög högt, högt upp i vädret. Alltså högt så jätten knappt kunde se honom. Pang, sa det, så full han ner i stycke därifrån. Han skadade sig ganska illa, pojken, men det låtsades han inte om. "Kan du hoppa så högt?" sa pojken till jätten. Nej, det fick jätten erkänna att han inte kunde. Och på kvällen när jätten och jättens fru låg och gosade lite, så sa jätten till frun så här att "ja, pojken blev mig för smart, jag får slå ihjäl han." Och smögs in på tå och tog ett tillhugg och pang, drog pojken rakt i huvudet. Så det lät som han slår en käpp eller en grej rakt i en mjölkflaska. Ja, det var slutet på den illmarige vallpojken som försökte äta i kapp med den smarta jätten. Så ska det vara en slutmelodi som flöjten, men jag har glömt flöjten hemma, som tur är för er idag, barn. Ja, nästa vecka vad sa ni? Varför jag har de här kläderna på mig? Jo, det är Gunilla från Stenungsund som skriver in och säger: "Hej Peter, kan du inte vara klädd som en ful gubbe idag när du sitter och läser sagan?" Och det är klart att jag kan vara det. Och bilderna, det är Simon, alltså Simon, fast han glömde i ett där. Det är lille jävel, du ska lära dig att stava riktigt, så det, som vill visa bilder på sin katt Sofie. Hon ligger för döden. Och då tittar vi på de bilderna och nästa vecka samma saga igen, fast då har jag en annan approach i själva berättaren. Men det är i stort sett samma saga. Alla sagor är samma sagor. Kommer från samma grundsaga. Pojken som hade... ute med jätten och gög. Jag vet inte vad han hette på den tiden. Hej då!